Har du en gudsreflex i ditt liv? Under december månad så uppmärksammar vi helgonen på ett särskilt sätt. Vi skickar önskelistor till Sankt Nikolas eller Santa Claus eller jultomten som vi kallar honom. Och vi sjunger om Sankt Stefan eller Staffan Stalledräng som han heter på våra breddgrader. Och så firar vi Santa Lucia, den unga kvinnan från Syrakusa som dödades för att hon var kristen på 300-talet. Hur hon torterades innan hon dog, det brukar vi inte berätta för våra barn. Men vi vill att alla barn ska förstå att hon är en ljusspridare. Man kan säga att det som förenar helgonen är att de fungerar som reflexer. De återspeglar Kristusljuset in i vår värld på ett sätt som vi kan upptäcka. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning genom att jag ska ge mig ut på helgonspaning. Jag ska inte leta efter någon felfri människa som jag kan sätta på en pedestal. Men jag ska leta efter människor som återspeglar Kristusljuset in i världen på ett sätt som jag kan upptäcka. Och när jag hittar en ljusspridare så ska jag göra som tärnorna. Jag ska följa efter. Jag ska låta mig inspireras och jag ska tänka att jag kan också spegla Kristusljuset in i världen som en reflexion.